by Sigma Technology. Vi på Sigma Technology Information har en serie av korta program i talkshow-stil. Där bjuder vi in intressanta gäster och experter som pratar inom allt möjligt inom området teknikinformation. Programmen publicerar vi sedan på våra digitala kanaler. Dagens program är ett specialavsnitt som handlar om branschorganisationen för teknikinformation, BOTI, och konferensen som ägde rum i oktober 2021, alltså tidigare i höstas. Den heter BOTI Live 2021, en till talkshow om teknikinformation. Vi ska idag visa lite vad årets konferens handlade om och så ska vi också prata om vikten av att ha en egen branschorganisation. I studion här i Göteborg så sitter jag med Johan Tornadsson som är VD för Sigma Technology Information. Och du är också med i styrelsen för branschorganisationen BOTI. Välkommen Johan! Tack så mycket! Jag tänker att vi visar några filmklipp ifrån årets konferens. Och jag tycker att vi låter BOTIs ordförande Mats Hermansson inleda och bland annat berätta om vad BOTI är för någonting. Branschorganisationen för teknikinformation, BOTI, har ju nu funnits i 10 år och vi jobbar för att samla Sveriges teknikinformatörer och de som jobbar runt teknikinformation som informationsarkitekter, UX-designers, projektledare och illustratörer och andra runt teknikinformation, så inte bara teknikinformatörer, även beslutsfattare. Och vi tycker att branschorganisationen verkligen behövs eftersom teknikinformation är en kanske lite bortglömd del ibland, fast otroligt viktig del av svenskt näringsliv. Vi har en hel del aktiviteter inom BOTI. Vi har vår stora konferens som vi har varje höst och som är vår stora flaggskepp. Vi har också väldigt intressanta webbinarier som arrangeras ungefär en gång i månaden och som innehåller väldigt många olika ämnen. Arrangeras på lunchen så man kan ta med sig en lunchmacka och äta samtidigt som man tittar på webbinarier. Vi har också en hemsida där vi sprider mycket information om omvärldsbevakning och så vidare. Det är kärnan i det vi jobbar med, men det finns mycket annat också. Tack så jättemycket Mats. Ja Johan, varför tycker du att det är bra att ha en egen branschorganisation för just teknikinformation? Ja, alltså det är faktiskt väldigt viktigt för att teknikinformation är en väldigt specifik kompetensområde och någonting som man behöver fokusera inom, något som behöver vidareutvecklas och något som är viktigt för Sverige som faktiskt är ett industriland. Och vad branschorganisationen kan göra, det är ju att se till att utveckla branschen. Vi vill ju kunna rekrytera bra personer in till branschen i framtiden. Så då behöver vi också se till att göra yrket och branschen mer och mer attraktiv med tiden. Och sätt vi gör det på är ju att se till att man kan nätverka, jobba med forskning och utveckling inom teknikinformation som kan stötta bolagen i det här. För just teknikinformation är sällan bolagens kärnverksamhet. Och då finns branschorganisationen där och kan stötta upp. Absolut. Hur ser då Sigmas roll ut i förhållande till BOTI? Ja, och där är det ju då så att Sigma har ju ett affärsområde som är teknikinformation. Så att det är ju faktiskt ett av våra kärnkompetensområden. Så vi kan ge ett stort stöd till BOTI och gör det. Bland annat genom att vi har alltid genom åren haft någon med i styrelsen. Vi har personer som är med i arbetsgrupperna hos BOTI och framförallt lägger vi väldigt mycket energi på att vara med och stötta i konferensen, både genom att anordna den och genom att ha med personer som är med och pratar på konferensen. Absolut. Men då tycker jag att vi beger oss till årets konferens. Ja. Där träffade jag och filmade några av deltagarna. De berättar lite om vad de har pratat om under konferensen och vad de tyckte är allra bäst med BOTI. Jag får redan nu be om ursäkt för bildkvaliteten i intervju med Sten. Lite miss av kamerahanteringen för min del. Men det han säger är intressant och viktigt. Så det ska vi absolut kunna både lyssna och titta på. Då rullar vi filmerna.
Jag heter Mikaela Gidlund och jag jobbar på Sectra Imaging IT Solutions i Linköping. På Boti idag har jag och min kollega Tuva pratat om vår resa när vi har moderniserat våra sätt att producera och publicera teknikinformation. Våra lärdomar, vad som har gått bra och vad som har gått lite mindre bra, och gett lite tips till publiken som har varit här vad de kan tänka på om de gör något liknande. Med den här resan så vill vi uppnå att våra kunder har lättare att hitta information och lättare att hjälpa sig själva. Vi tror att vi kan få minskade samtal till supporten och en bättre användning av våra produkter. Det är den ena vinsten av att modernisera teknikinformationen. Den andra är att vi internt kan jobba mer effektivt. Vi har teknikinformatören som en proffsfunktion hellre än att utveckla teamen själva ta fram sin information. Då tror vi höjer kvaliteten på teknikinformationen som ökar kundnyttan i slutet. Det bästa med Boti tycker jag är att få dela med mig om det vi har lärt oss, och att det blir att kasta ut lite krokar som gör att man kan prata med andra personer från andra företag vad de har lärt sig. Vi kanske kan ha några gemensamma erfarenheter, eller de kanske har tänkt på ett nytt sätt som vi inte har tänkt på. Och få höra lite inspiration från andra branscher, andra företag, kanske som bekräftar att ja, men det vi gör det är bra, eller jaha, det där skulle vi också kunna tänka på. Så det tycker jag är roligt. Hej, jag heter Sten von Troja och jag jobbar med att lära företag att kommunicera internationellt, och företaget jag jobbar på heter TransPerfect. På Boti idag har vi talat om artificiell intelligens och hur det används inom översättning. Det fina med översättning och AI är det att det finns väldigt bra med tillgänglig data för detta. Så det har fungerat hemskt bra redan en längre tid. Och vad vi har velat komma fram till i det här avsnittet med allt från bakgrund inom AI generellt och vart forskningen är på väg nu framöver, är det att vi vill minska folks rädsla för att använda det här i sina dagliga processer. Det är inte någonting som bara de största bolagen har råd att använda, utan det är någonting ni kan använda varje dag, och det enklaste sättet är att beställa en översättning. Det bästa med Boti är att popularisera teknikinformation. Jag tycker det förekommer precis överallt. Vi behöver göra det mer spännande. Vi behöver gå ifrån boktänket och tänka på olika sorter att framföra teknikinformation. Teknikinformation är jätteviktigt och det berör oss alla. Och då är det ju bra att det finns folk som är bra på det här och har ett forum för att utbyta åsikter och tankar och kan föra det här arbetet vidare. Hej, jag heter Lena Örensjö. Jag är teknikinformatör och jobbar på Väderstad AB. På Boti har jag pratat om vad som hände sedan förra gången jag pratade 2018. Vad vi har utvecklat framåt och vad som har hänt inom vår teknikinformation. Det bästa med Boti tycker jag är att man får träffa andra som jobbar med samma sak, och man får inspiration och höra andra prata om vad de har gjort och fundera på om det inte är en del grejer man själv kan använda framöver. Hello, my name is Hans. I'm from Text2Media and I'm responsible for sales and marketing. At Text2Media,
we help organizations getting their message better across than in a traditional written way. So we help them by creating videos out of structured content which they have already in-house. And a video message comes across in a better way. If you look to statistics, if you look why people use YouTube, is to find information in a visual way. Because our brain works in a way that visual messages and audio comes better across, and you will remind it in a better way. So if they start seeing an instruction via video, the chance that they do things right and not making mistakes is much higher. So that's the value of video. And if you believe that video is an important channel for you to get your message across, and you have a localization issue and you need to deliver that message in multiple languages, and you say, I don't have one video instruction, I have multiple video instructions, then text-to-media is the solution for you. This is the first time I'm at Booty, and I really like the event. It's a hybrid event, so it's great to see and meet people again. But the way they organized it, with really video people creating videos in combination with PowerPoints and audio, is a great format for the people here in the room, but also the online people. I've seen many online events where it's just PowerPoints and somebody talking, and they are boring. The way Booty is doing that is in a different way. It's more engaging, and I think it's getting the message across. For us, Booty, the audience is great. They work with structured content, and they're looking for innovative ways to improve getting their knowledge across. And that's why this audience is great, and I hope to be back next year. Det bästa med Booty för min del är nätverkandet. Jag tycker det är väldigt trevligt att träffa folk, nu fysiskt men även digitalt har varit bra att skaffa sig större kontaktnät. Dels är det trevligt att träffa likasinnade, och folk runt teknikinformationsbranschen är ofta väldigt trevliga. Och man har mycket utbyte i sitt dagliga arbete också genom att få prova nya idéer och höra om andras erfarenheter. Ja, stort tack allihopa. Jätteintressanta filmer och berättelser och scener ifrån årets Booty-konferens. Ja, vad tänker du Johan när du ser det här? Alltså, en viktig reflektion är ju det här att det sägs så mycket intressant på den här konferensen. Branschorganisationen lyfter så många viktiga saker. Och också deltagarna bidrar med det här. Så det är många som är med och jobbar med det här. Men jag önskar att det var många fler. För när vi är där så inser vi att vi saknar många av Sveriges industribolag på plats. Och industribolag som faktiskt behöver teknikinformation och behöver engagera sig i det. Så att min förhoppning är ju att vi framåt ser fler aktörer i de här nätverken. Precis, för det är verkligen ett tillfälle att både vara med och bidra med det man själv gör men också lära sig av varandra. Ja, precis så. Jättebra. Tack för idag Johan. Tack. Och återigen, tack till er som alla var med och bidrog till det här avsnittet och även gjorde årets Booty-konferens så lyckad. Igen, får jag väl säga. Idag så har vi pratat om branschorganisationen för teknikinformation Booty och får höra några av deltagarna berätta om årets konferens. Vi har också lite pratat om Sigmas roll i förhållande till Booty. Om du har några kommentarer om det här programmet, om du vill diskutera de här frågorna vidare, om du har andra frågor eller om du kanske vill vara med i kommande program, så får du väldigt gärna höra av dig till oss och det gör du på e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Stort tack för idag!